Välkomna till ett pyttekort avsnitt här på min kanal. Just nu så är jag och min kompis Pro Elefant här. Ja, hej hej. Planerar ner på honom. Ja, vi är uppe i Rudalen. På ett riktigt högt berg, om ni vill se här. Ja, jag vågar knappt, vi klättrar upp för det. Minst 30 meter högt eller någonting. Ganska högt. Nu ska vi se här. Ska bara låsa upp cykeln. Jurmanegi var ett man i dig. Håll. Glöm inte att prenumerera. Pro Elefant, sök!